Ja, jeg gjør det. Nei, så nærmere jeg ikke ser det. Der var jeg som bøde. Men jeg var jo bare i år. Du måtte jo ikke ha det. Jeg var halva vägen framåt över ålen. Gå ända fram till över ålen. Jag rör den inte. På huk och prata med overallen och kalla på honom samtidigt. Ja, jag måste skita. Jag är tvungen att göra ifrån mig. Ja, men det... Är du så rädd eller? Jag var lite nervös, det var det.
hunden. Ja. Om du står där. Jag ska bara göra en praktisk grej. Börja! Spöket. Börja prata med spöket och kalla på honom. Beröm honom där och ta av huvan på spöket. Så tar du med honom till andra spöket, ta av huvan där direkt och kalla på honom så du har honom med dig. Thank you.